härligt sol som sprider sig bland bänk- eller stolsraderna numera i kyrkan. Vad roligt att se er allesammans. Hjärtligt välkomna till kyrkan idag. Vi ska börja den här gudstjänsten med att sjunga två låtar tillsammans. Men först så skulle jag vilja inleda den här gudstjänsten med att läsa en psalm ur Saltaren. Och vi kan börja med att stå upp tillsammans. Så är vi redo att sjunga sen. Då står det så här i psalm 100 med överskriften Jubel inför Herren. Det står, ropa till Herren hela jorden. Tjäna Herren med glädje. Kom inför hans ansikte med jubelrop. Tänk på att Herren är Gud. Han har gjort oss och inte vi själva till sitt folk och får i sin jord. Gå in i hans portar med tacksägelse, i hans gårdar med lovsång. Tacka honom, lova hans namn. För Herren är god. Evig hans nåd från släkte till släkte varar hans trofasthet. Var gärna med och sjung. Kom hit ner för att visa dig från himmelen, för att ge oss liv. Han gav oss hopp i sitt försonande död. Stod upp igen, vi ser hans makt och ära. Därför vi prisar och tillber. Jag lyfter min röst. Jag lyfter min röst. Jag ger allt mitt lov. En ny sång i mig. Jag sjunger ut om allt som han gjort. Det liv som han gav. Guds
löften står kvar, han sviker ej. Vår Gud är stor, han är större än all. Vår Gud är stor, större än all. Hans namn är högt, högre än all. Det finns inget annat namn. Nej, det finns det. Det finns inget annat namn. Jag lyfter min blick, ha glädjen i Gud. Jag lyfter min blick, har glädjen i Gud. Han räddat min själ från mörkrets grund. Av kärlek till mig han offrade allt. I tacksamhet vill jag ära Gud. Vår Gud. Vår Gud är stor, större. Jesus, tack för att vi får stämma in i den här sången som ljuder på så många platser utöver våran jord idag, Herre. Tack att vi kan få lyfta våran blick till dig en söndag som denna. Tack för att du är här. Tack för att du vill tala till oss idag, var och en. Tack att du har förberett saker i den här gudstjänsten, Herre. Jag ber att vi ska få sitta var och en med ett öppet hjärta och öppna öron för vad du vill säga till oss idag. Om att vi kan få inleda på det här sättet och lägga hela den här gudstjänsten i dina händer. I Jesu namn. Amen. Du som inte har satt dig ner, varsågod och sitt. Välkommen att fira gudstjänst tillsammans.
här i Pingstkyrkan i Västra Frölunda. Fantastiskt att få börja och sjunga tillsammans. Det var ju någonting som, när jag gjorde en liten undersökning under tiden vi var ifrån varandra och inte kunde fira gudstjänst, så var det just det som många sa. Jag saknar att få fira gudstjänst tillsammans, att få vara i samma rum och få sjunga lovsång tillsammans. Och få sjunga lovsång tillsammans har verkligen varit liksom ett tema för den här helgen. I fredags så hade jag förmånen att få stå i dörren och få välkomna drygt 300 ungdomar in till vår kyrka. Det var ungdomsmöte, någonting som kallas för Pre-Unite. Unite är ju en ungdomskonferens som sker på nyår. Och den ska vi ha förmånen att få ha hos oss detta nyår. Men i fredags då så var det en liten förberedelse för det som komma skall. Och det välde in ungdomar. Vi liksom såg till att de fick vara på kyrktorget och mingla en stund innan. Och ganska snabbt kände man, alltså vi har ju byggt ut kyrkan, men just nu känns det trångt. Och det var en god känsla. Det gillar jag. Så det var underbart att få se så många unga människor i den här salen sen, som sträckte sina händer i lovsång och som fick umgås tillsammans. Då känner man, ja, det var det här. Det var därför vi byggde ut kyrkan. Det är därför vi gör det vi gör. Underbart. Men idag är vi här och ska få fira gudstjänst tillsammans. Det här lovsångsgänget bakom oss kallar sig för Follow. Daniel Maxta och Julia Lundin är i spetsen för dem. Vår föreståndare Johanna Bode ska få predika för oss. Sista gudstjänsten för månadens tema, det personliga mötet, kliver vi in i idag. Och så är det någonting mer som ska hända idag för barnen. Jag spanar ut här för att se om det är någonting som man redan kan se här på. Ja, vi får se. Kanske kan Krax hjälpa mig att förklara vad det är som ska hända idag. Ja, Krax, där är du ju. Välkommen in. Du är lite extra fin idag faktiskt. Eller hur? Kom fram, snurra runt här så jag får se. Kolla, wow. Extra vingar har du idag, Krax. Det kan man inte tro att du skulle behöva. Att jag skulle kunna behöva vingar, liksom, kan man ju förstå. Men du har ju dubbla par vingar idag. Hej. Väldigt fint. Ja, du ser stolt ut över dem där, du. Ja, precis. Och det där är ju någonting som är temat för dagens söndagsskola. Eller hur? Ja, tur att du kom så att jag liksom fick den här lilla hjälpen. Exakt. Änglafest ska vi få ha idag. Nere. Ja, jag har varit och kikat. Har du varit och kikat där nere hur det ser ut? Ja, alltså det är så fint. Det är fint här inne, eller hur? Men där nere, oj, oj, oj. Det är extra fint nere idag. Så ska du ta med dig alla barnen, eller? På änglafest? Ja, nej, jag vet inte. Jag hade ju kunnat tänka mig att följa med faktiskt. Får jag det? Alltså det blir lite komplicerat här uppe. Jag liksom ska säga lite mer saker här som ingen annan har koll på. Ja, alltså, tyvärr. Ja, jag är mer ledsen än vad du är. Jag hade gärna hängt med, alltså. Ja. Men nu tror jag du får ta med dig alla barnen. Och ha det så jättebra där nere på änglafest. Hej då! Ha det så jättebra, alla barnen. Underbart att få fira att änglarna finns. Glöm inte bort att änglarna finns, var den gamla godingen som gick här i högtalarna. Det passar ju bra en sån här helg, tycker jag. Lite som information om vad som komma skall. Den sjätte, ska vi se, jag tar upp min kalender här nästan, för jag tror att det är på lördag, precis. Den 6 november, lördag, alltså nästa lördag, klockan 11. Ja, förlåt. Nu är jag helt bort i kring här. Jag läser helt enkelt. Alla helgons dag har vi ju den 6 november. Klockan 18 så har vi en samling här. Välkommen på den.
Och lite längre fram så kan man ändå få börja blicka mot jul och första advent. Har man varit någonting i någon butik det senaste så är det ju liksom, ja, de har börjat redan. Och vi vill också börja och få påminna om att den första advent så kommer vi ha en fin adventskör. Var gärna med i den om du är sugen på att få sjunga lite. Ola meddelar att det är övning den 17 och den 24 november mellan klockan 19 och 21. Så kom hit då och var med för adventskören. Och sen då, om vi blickar lite längre fram, så kommer vi alltså ha den här fantastiska nyårskonferensen Unite här hos oss. Den är mellan den 29 december och 1 januari. Det kommer vara runt 300 ungdomar här i dagarna tre. Möten, seminarier, käka mat tillsammans och ha det hur gött som helst. Och för detta så kan man få ha förmånen att få med och hjälpa till på en massa olika sätt. Håll lite utkik, ni som är med i församlingen, i veckobrevet på hemsidan. Men vill du ha mer information så kom gärna fram och prata med mig eller Johanna efteråt, så ska vi se till att ni ska få vara med. Det är en förmån som sagt att få ha Unite hos oss, och vi behöver folk som hjälper till på alla möjliga poster. Så kom och boka in ditt nyår här i kyrkan redan nu. Men nu, Tony, ska vi ta oss tillbaka till idag. För idag har vi utlyst något lite speciellt, eller hur? Säg det då, sa jag lite tyst. Förra veckans veckobrev så skrev Johanna att vi skulle ha en insamlingsdag idag. Och vi pratade lite om det innan och sa vi bygger det kring tacksamhet. Du skrev väldigt fint här om allt som vi är tacksamma för. Och det blir liksom en annan twist på det hela istället för insamling för att liksom betala. Det är mer betala tillbaka då när man tänker på tacksamhet. I fredags så var jag på begravning. Och det blev sådär konstigt när man står där. För då, personen i fråga blir liksom, kommer ju fram i ljuset. Och man står och tänker på vad personen har gjort och inte gjort. Och sådär. Man läser runt omkring och så står det tack för allt. Tack för minnen, tack för gemenskap och alltihopa. Och lika jag. Så står man och tänker, det är ju så dags att tacka nu. Och så börjar man tänka, hur mycket tacksamhet visade jag personen i fråga innan det här hände då? Så får man säga, det skulle jag ha gjort innan. Och kanske vi har gjort också. En annan sak jag tänkte på när jag körde hem sen var det här med hur man visar tacksamhet. Det blir ofta lite svårt. Nu kommer, om jag, Johanna bjuder hem mig på middag, det har hon inte gjort än. Så bjuder hon på någonting. Och så ska jag bjuda tillbaka. Då vill jag göra det lite bättre för att visa tacksamhet. Om Niklas ger mig en slips här på Fars dag, så vill jag ge honom två för att visa honom. Förstår ni vad jag menar? Man vill alltid överträffa sådär. Nu kommer knorren. Vi som tror att Gud sände sin enda son till jorden för att vi skulle få evigt liv. Det är den största gåvan du överhuvudtaget kan ge. Huvudsaget kan få. Det finns liksom inget större. Och det är därför vi har kyrkan, det är därför vi har församlingen, det är därför vi kommer hit. Alltihopa bygger på det. Hur tacksamma är vi för det? Jo, vi är nog ganska tacksamma. Vi kan sitta och säga, tack för det, tack kära Jesus. Så går vi in i det så. Men det gäller att visa lite också den tacksamheten. Med det, när vi fick det, så var det ganska enkelt. Gud sa, se till och gör alla andra. Se till att alla andra får veta hur det går till. Hur det ligger till. Så kommer jag lösa resten. Det står ju formulerat, gå ut och gör alla andra till lärjungar. På lite olika sätt. Men det handlar om att det som han gjorde för oss, vi fick uppleva, ska vi tala om för andra. Nu har vi renoverat och byggt ut kyrkan. Och vi är redo för att ta emot minst 300 ungdomar. Jag tror vi
maxa det lite grann sen till Unite på riktigt. Vi har liksom gjort jättemycket, men vi har fortfarande en hel del att göra. Jag vet att ni älskar våra projektorer. Hur bra vi kan projicera på väggarna, det ska vi fixa till. Och en hel del andra saker behöver vi fixa till. Så det är inte riktigt, riktigt över än. Så det behöver vi göra. Därför kör vi en liten insamlingsdag idag. Så visa, tänk tillbaka nu vad vi ska vara tacksamma för och gör det handlingskraftigt. Ska vi ta kollekt nu eller? Men då gör vi det. Då är det så här, du ska bara byta hand. Ni kommer kunna ge via kollektboxar på något sätt. Men vi har bankgiro och sen har vi Swish. Och eftersom Swish-numret nu får vi upp det på väggen. Är lite svårtydigt så tänkte jag, då gör vi det här ihop. Ja, jag tänker stå att vi ser det. För jag vet inte vad jag ska swisha. Ingen stress. För några år sedan så fick man fråga hur många som har mobiltelefon med Swish. Men nu tror jag inte man behöver fråga det längre. Utan det är... Då tar vi upp våra telefoner. Och så swishar vi på nummer 1, 2, 3, 5, 8, 8, 11, 0, 7. Sen kommer man ner på en rad så står det belopp där. Nu helt plötsligt så börjar det bli frivilligt då. Jag kan ju säga så här. Välj en siffra mellan 1 till 10. Så. Och sen så lägger ni bara till så många nollor som ni vill. 1, 2, 3, 4. 3 i alla fall. Och sen på meddelande där. Så skriver ni bara tack. Sam, tror jag skriver idag. Tacksam. Klar. Swisha. Skriv under med säkerhetskoden. Jajamensan. Vi är i mål. Svårare än så var det inte. Nu är det så att, kände ni att... lite senare sen så, jag vill skicka en gång till. Då kan man göra det. Och när ni kommer hem kan ni göra en gång till. Eller hur? Det är precis som ni vill. Det jag vill ha sagt var, vi är jättetacksamma för alla gåvor vi får. Det går till församlingsverksamhet. Allting vi gör här är insamlade gåvor. Och vi vill göra en massa. En del har vi gjort, ännu mer ska vi göra. Nu ska jag inte tjata längre. Fyll i din nåd har jag lämnat min börda.
betalt. Gud, du är nådefull. Helt oförtjänt får jag vara barn till dig. Gud, du är nådefull. För alltid är du nådefull. Helt oförtjänt. Känner inga gränser. Din nåd är nog för mig. Din nåd är nog för mig. Gud, du är nådefull. Helt oförtjänt får jag vara barn till dig. Får jag vara barn till dig. Gud, du är nådefull. För alltid är du nåde. Gud, du är nådefull. Helt oförtjänt. Nu tänkte vi sjunga en sång som heter Faller in i Jesu armar. Och jag tänkte läsa ett bibelord, Saltaren 139 och 7-12, som handlar om det som vi ska sjunga. Vart kan jag gå för din ande? Vart kan jag fly för ditt ansikte? Stiger jag upp till himlen, är du där? Bäddar jag åt mig i dödsriket, är du där? Tar jag morgonrånadens vingar? Gör jag mig en boning ytterst i havet, ska också där din hand leda mig och din högra hand hålla mig. Säger jag, låt mörker täcka mig och ljuset bli natt omkring mig, så är inte mörkret mörkt för dig. Natten lyser som dagen, mörkret är som ljuset. Hjälp mig.
Jesus, vi tackar dig för att vi alltid får komma till dig. Herre, tack för att vi får falla in i dina armar den här söndagen. Herre, tack för att vi alltid får börja där. Att vi börjar med att du har kallat oss till dig, Jesus. Och vi tackar dig för att du är här idag. Vi tackar dig för att du har varit här och väntat på oss, Jesus. Jag tackar dig för att du är här och du vill möta med oss idag. Du vill tala till oss, du vill uppmuntra oss, du vill vägleda oss den här dagen. Jag tackar dig för att vi får känna hur du är här, både i vår ande, i vår kropp och i vår fysiska kropp, att du är här. Och vi älskar att vara där du är, Jesus. Så vi ber om att vi ska bara få fortsätta vara i din närvaro. Och vi ber om att den här gudstjänsten bara, vi ska få fortsätta lyssna till dig, höra vad du har och tala till oss och vad du vill säga till oss. Och vi ber och vi välkomnar dig. Vi längtar efter att sitta med öppna hjärtan inför dig. I Jesu namn. Amen. Amen. Jag gick runt i morse här och sa god morgon till lite folk. Men idag en dag sån här så är ju klockan egentligen, eller igår vid den här tiden var det ju lunch. Så är inte konstigt om du är lite hungrig. Så nu tänker du på det. Men för att få dig att tänka på något annat så ska vi läsa Guds ord tillsammans. Så idag så ska vi utgå ifrån en text ifrån Johannes evangeliet i Nya testamentet. Och vi ska läsa en text så i Johannes 20. Så om du har en bibel så kan du ta med dig den eller ta upp den och bläddra fram till 20. Det funkar ju också på telefonen, men man inte bläddra så mycket. När vi kommer in i den här texten, det som har hänt, det är att vi har fått läsa om Jesus har levt och gjort de här coola grejerna som han gör. Och han har dessutom dött på korset för våran skull, som vi har sjungit om och talat om idag. Han har legat i graven i 3 dagar och har dessutom uppstått faktiskt. När vi kommer in i texten. Men lärjungarna, de vet att han har uppstått. Men de är ganska skraja fortfarande. De vet inte riktigt vad de ska ta vägen och göra av saker och ting. Så de sitter inlåsta i ett rum. Och där börjar det. Johannes 20, vers 19-23 ska vi läsa. På kvällen samma dag. Den första veckodagen var lärjungarna samlade bakom låsta dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sa, frid vare med er. När han hade sagt detta visade han dem sina händer och sin sida. Och lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sa än en gång till dem, frid vare med er som fadern har sänt mig. Sänder jag er. Och sen han sagt detta andades han på dem och sa, ta emot den helige ande. Om ni förlåter någon hans synder så är de förlåtna. Om ni binder någon i hans synder så är han bunden.
Det första som sker i den här texten när Jesus kliver in i rummet är att han önskar dem frid. Och sen så står det att han visar sig för dem. Han visar sina händer och han visar sin sida. Han visar sina sår. Han visar sina sårmärkta händer och han visar sin sida som också är trasig, som också är sårad. Jesus, han visar sig för lärjungarna, både för att visa att det är jag. Ni vet, om man sitter i ett låst rum och det kliver in en ytterligare person, då finns det en viss risk att åtminstone jag hade blivit ganska rädd. Men han vill visa att det är jag. Det är jag, ni kan vara lugna. Det är jag, Jesus. Men han vill också visa, tror jag, texten vill visa, att Jesus kliver in där sårmärkt. Han kliver in där som han är i sin härlighetskropp. Sin sårade härlighetskropp. Han är både sårad och förhärligad när han kliver in. Lärjungarna, de får se Jesus sån som han verkligen är. Och de senaste veckorna så har ju vi talat om det personliga mötet med Jesus. Och vi har sett på olika sätt hur Jesus har klivit in i människors liv och förvandlat och förnyat. Och jag tänkte att vi skulle göra en liten recap på de senaste veckorna. Nu prasslade i påsen. Första veckan, för 4 veckor sedan, jag vet inte om ni kommer ihåg, men då talade jag om att Jesus är livets bröd. Vi läste och såg att Jesus han mötte judarna och han talade mycket till dem att han inte bara var den som kunde ge dem en massa saker. Eller den som de kunde göra en massa saker för. Utan någonstans så var det just det här. Jesus sa, jag är livets bröd. Jag har inte bara livets bröd, jag är livets bröd. Jesus bjöd in till inte bara liksom en relation där man gör en massa saker för varandra. Utan verkligen den här personliga relationen. Öga mot öga, hjärta till hjärta. Jesus bjuder in till en personlig relation. Och det Jesus gör när vi läser texten om honom, det är inte bara att han bjuder in till personlig relation. Och han ger, för att det ska kunna bli personligt, så behöver man ju faktiskt ge av sig själv. Ska något personligt uppstå så måste man dela med sig av den man är. Och vi ser det gång på gång hur Jesus ger av sig själv. Ger av sig själv. Och till slut så ger han också hela sitt liv. Så ger han sitt liv för dig och mig på korset. Jesus kliver ner på den här jorden ifrån härligheten i himlen för att bli personlig. Han blir personlig. Han är livets bröd. Veckan efter det så talade vi om kärlek. Hanna predikade så vackert om Guds kärlek. Predikade om att Gud älskar. Gud älskar och Gud förlåter. Hon visade på bilden med Petrus. Hur Petrus sviker Jesus, hur han förnekar Jesus. Och så flyr han. Men under tiden när han har liksom flytt bort från Gud, då dör Jesus på korset för honom. För han älskar honom. Och han söker upp honom. Och han förlåter honom och han upprättar honom. Gud är kärlek. Jesus älskar dig och mig. Och hans kärlek är kraftfull. Den förvandlar oss och sammanhang runt omkring. För 2 veckor sedan så predikade jag om att Jesus, han kommer till oss. Rakt in i våran oputsade vardag. Mitt i det som är vårt vardagsliv, där kommer Gud. Han behöver inte att allting ska vara perfekt för att han ska dyka upp. Han kommer precis där vi är. Mitt i det som är ditt och mitt vanliga, där dyker Jesus upp. Ibland i det storslagna. Ibland i liksom, med buller och bång. Men ganska ofta, precis som han mötte Elia utanför grottan. Som en svag susning, som en liksom dovt tilltal. Det där lilla här och var
Att han hela tiden, att den helige ande vill tala till oss i vardagen. Han möter oss personligen. Han ser till våra behov och han vägleder oss. Han hjälper oss, tillrättavisar oss och för oss på rätt väg dag för dag mitt i vardagen. Mitt i det oputsade, mitt i kanske det som ibland är vårt kaos. Och sen så kom ju söndagen när Joel skulle predika om kvinnan vid Sykars brunn. Det gjorde han ju inte, men om han hade gjort det, då hade han talat om Jesus som kommer till den här kvinnan och möter henne personligen. Men hon är ju en kvinna som egentligen Jesus inte ens skulle titta åt. Hon är för det första en kvinna och en judisk man skulle inte tala med en kvinna. Judiska män skulle bara liksom ha samtal med män. Dessutom så var hon samarisk kvinna. Hon tillhörde ett folkslag som judarna inte riktigt gillade. Som man tyckte att de höll inte riktigt måttet. Kulturellt så var det liksom inte någon man pratade med. Och dessutom så var hon ju en samarisk kvinna som inte riktigt levde upp till standard. Som hade klivit över ganska många moraliska gränser. Men Jesus, han bryter dem. Han går över de kulturella gränserna. Han kliver över dem. Han låter inte dem stå i vägen för att möta någon personligt. Men när Joel inte predikade om det så predikade han ju om något annat fantastiskt. Han pratade om Jesu hjärta. Han pratade om att Jesus har ett milt och ödmjukt hjärta. Och jag tänkte att det blir som ja, men att han är tillgänglig, sa Joel. Han är tillgänglig för oss. Han är stor, han är den mäktigaste av de mäktiga. Men ändå så gör han sig personligt tillgänglig för var och en av oss. Han har ett milt och ödmjukt hjärta som inte dömer utan som säger välkommen. Kom till mig. När du behöver fly, fly till mig. Kom till mig oavsett hur ditt liv ser ut. Oavsett vad du har gjort, oavsett vad som har hänt. Kom till mig. En personlig Gud som kommer från himlen ner till oss, som älskar och förlåter gränslöst. En Gud, en Jesus som kommer in i vår vardag, mitt i vårt kaos, mitt i vårt oputsade liv, mitt i allt det operfekta. Och en Gud som säger kom, som välkomnar oss. Som säger att det är oavsett vad du har gjort, kom till mig. Den Jesus har vi försökt måla de här veckorna. Och när jag tänker på honom, han är ännu mer än det här. Men det här räcker för mig för att någonstans bara, wow, vilken Gud vi har. Vad fantastisk Jesus är. Hur oerhört vacker, perfekt han är. Du vet, Gud hade inte behövt vara god för att vara Gud. Har du tänkt på det någon gång? Han hade varit Gud ändå. Men han är god. Och allt genom god. Och han kommer till dig och mig och möter oss personligt. Både i den här stora, när vi samlas så här tillsammans. Men mitt i det personligt. Och när som helst och var som helst så möter han oss personligt. När vi går tillbaka till den här texten. Det här var punkt ett, att Jesus visar sig för oss. Vi får se honom. Det var ju därför han överhuvudtaget kom till jorden. Ett av hans absoluta huvuduppdrag med att komma ner hit var att visa vem Gud är. Att vi skulle få se vem Gud är. Att vi skulle få lära känna Gud. Men när vi läser den här texten, han har visat sig för lärjungarna i det här låsta rummet. Så säger han, frid vare med er. Som Fadern har sänt mig. Sänder jag er. Som Fadern har sänt mig, sänder jag er. Och han säger det också lite tidigare i Johannes 17. När Jesus ber för alla de som följer honom. När han, en Jesu överprästliga förbön heter det. Låter ju, ja, det är tungt. Och det är tungt. Där ber Jesus också från vers 15.
Jag ber inte att du ska ta dem ut ur världen, ber han till fadern, utan att du ska bevara dem från det onda. De tillhör inte världen, liksom inte jag heller tillhör världen. Helga dem i sanningen, ditt ord är sanning. Så som du har sänt mig till världen, så har jag sänt dem till världen. Jesus säger att det som jag har gjort, det som jag har visat för er, det som jag är, eran tur. Det är som att Jesus vänder allt det där. Jag har visat er vem Gud är. Jag har visat er liksom det perfekta idealet för en människa. Varsågod, nu är det eran tur. Eran tur att ha mod, att våga bli personlig. Eran tur att faktiskt dela med er av vilka ni är. Er tur att bjuda in människor i era liv. Er tur att kanske bjuda in er själva i andra människors liv. Och ge av er själva. Eran tur att visa kärlek. Eran tur att faktiskt älska och förlåta gränslöst. Även den som kanske inte ens har bett om det. Och nu vet jag att det här, just när det gäller förlåtelse och sånt, kan vara ganska svårt, vet jag själv. Så det tar inte enkelt på det här. Är det så att du brottas med förlåtelse och sådana bitar, så kom gärna och prata med mig eller Rakel, vår omsorgspastor, ta ett samtal om det. Vi hinner inte gå in så långt på det. Vi kommer prata mer om förlåtelse framöver. Men Jesus, han säger, din eran tur att visa kärlek. Eran tur att visa förlåtelse. Jesus säger, nu är det eran tur att vara modiga. Att våga gå in, våga liksom bjuda in er själva i människors liv, mitt i deras kaos, mitt i det som inte är perfekt efter att man har fått, att man har, någon annan har tillåtit det. Men att våga kliva in i det där som nästan känns, ja, den där disken, den kommer smutsa ner mig lite grann. Mod att våga gå in där. Mod och be om vishet att faktiskt uppmuntra människor, men att också hjälpa människor i kärlek, få vara med och vägleda människor på rätt väg. Det är eran tur. Eran tur att öppna upp famnen. Eran tur att välkomna människor. Eran tur att ha ett milt och ödmjukt hjärta. Ett hjärta som välkomnar människor in. Ett hjärta som människor kan komma till. Där man inte behöver vara perfekt. Dit man kan komma oavsett vad som har hänt. Oavsett hur situationen ser ut. Eran tur. Din. Det är en lätt överväldigande tanke. Jag vet inte vad du känner. Lite sådär. Okej. Men jag är ju inte Jesus. Jag kan inte vara Jesus. Jag liksom, hur ska jag kunna fixa det där? Det går inte. Och det gör det faktiskt inte. Så, vi kan aldrig vara. När Jesus säger att han är livets bröd. Att han är allt vad människor behöver. Så kan inte du och jag vara det. Vi kan inte fullt ut älska och förlåta som Jesus. Vi kan fullt ut inte liksom dyka upp i människors vardag. Och vi kan fullt ut inte vara som Jesus. Ha ett så milt och ödmjukt hjärta. Men vi kallar det att följa honom. Vi är kallade att följa honom. Att ta efter honom. Att låta han vara vår största förebild. Jag vet inte vad du har för förebilder i ditt liv. Men Gud kallar faktiskt oss att liksom låta Jesus vara vår största förebild. Och att likna honom mer och mer för varje dag som går. Vet du, det var tanken från början. I första Mosebok 1:26 så står det att Gud skapar människan. Och skapar människan till sin avbild. Gud skapade liksom inte människan och så bara, ja, men jag gör någonting sånt här. Jag känner för det, det blir lite bra där. Utan Jesus, eller och hela gudomen, skapar människan till sin avbild. Att likna Gud. Det var det som var tanken. Det var så vi var skapade. Det är liksom hela grundtanken med våra liv. Att vi ska likna Gud. Och vet du, i Romarbrevet 8:29 så står det. Det får vi slå upp, för det har jag inte skrivit upp. Romarbrevet 8:29 talar om framtiden. Talar om vad som ska hända den dagen när Jesus kommer tillbaka. När Guds rike blir fullkomligt. Den dagen när synd och död och ondska inte längre bara är krossat utan förintat och liksom long gone. Då säger texten att vi ska formas efter hans sons
bild. Vi ska bli som Jesus. Vi ska bli som Jesus. Den dagen när Gud kommer tillbaka. Den dagen när vi är i himlen. Då kommer vi tillbaka till den ursprungstanken som det var. Då kommer vi vara som Jesus. Så vi var tänkta som det. En dag kommer vi att vara det. Men här och nu, idag, så är vi faktiskt kallade. Kallelsen, den är densamma. Att likna Jesus. Att bli lik honom. Inifrån och ut. Kallelsen är densamma som den var från lustgården, från Eden. Varför det då? Varför ska man lägga ner tid och energi på att bli mer lik Jesus? Ja, men för det första skulle jag säga, man kan säkert rädda massor av anledningar, men för det första skulle jag säga att det är för att ära Gud. Det är faktiskt då. Det är som ett sätt att tacka Gud. Att tacka Gud för den han är och allt han har gjort för oss. Jesus, jag vill bli lik dig. Jag vill ära dig med mitt liv. Jag vill att mitt liv ska få vara en lovsång till dig. Jag vill att när du ser på mitt liv då ska du bli glad. Då ska det liksom glädja dig. Att det märks att jag älskar dig. Att det märks att jag är tacksam för det du har gjort för mig. Och att jag får leva i en personlig relation med dig. I Johannes 15:8 står det: min far förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. När vi liknar Jesus, när vi bär rik frukt, då förhärligas Gud. Men också så är vi kallade till att låta våra liv få likna Jesu liv. För att människor ska se Gud genom oss. I Johannes 13:34-35 så säger Jesus: ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska också ni älska varandra. Om ni har kärlek till varandra ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Om ni har kärlek så kommer folk förstå att ni är mina lärjungar, att ni tillhör mig. Och då kommer de förstå att jag är god. Då kommer de förstå att jag älskar. För många år sedan, när jag var tonåring, när jag ganska nyss hade liksom börjat lära känna Jesus, så befann jag mig på en parkeringsplats. Det var så att en av mina vänner, hans mamma, hade skjutsat oss till ett ungdomsmöte i en annan kyrka. Och hon var så taggad på att vi skulle gå på ungdomsmöte. Hon var så taggad för att vi skulle lära känna Jesus. Hon var så taggad för att vi skulle liksom leva för honom. Så det var nästan överdrivet. Så. Man känner sig lite pressad i vissa situationer. Men så är vi på den här parkeringen. Och när vi liksom går mot bilen så kommer det en man emot oss. Eller förbi oss. En man som var ganska tilltuffsad av livet. En man som hade nog varit med om både det ena och det andra. Och den blicken som den här mamman ger till den här mannen, den kommer jag fortfarande ihåg. Den har liksom etsat sig fast i mig så här kanske. 20 år senare så bär jag fortfarande med mig den. För det var ingen Jesus blick. Och det gjorde någonting med mig. Hon talade så mycket om att vi skulle lära känna Jesus. Och hon liksom, det var så mycket på det området. Men så höll det liksom inte hela vägen. För när det väl kom till kritan så var det inte så mycket med det här. Så liknade det inte Jesus så mycket. Och jag hoppas att det har hänt mycket sedan den dagen. Men jag tar med mig det. Sån vill inte jag vara. Jag vill inte liksom stå och lovsjunga Jesus uppe i honom. Och sen inte liksom räcka till. Sen inte liksom ha det hjärtat som Jesus har. Jag vill inte ha det så i mitt liv. Men så fick jag också möta människor som verkligen hade fått lära känna Jesus och blivit präglade av honom. Och som, där man fick ihop det liksom, med både bekännelse och med livet. Och det fick mig att fortfarande liksom, det gav mig hopp. Och det fick mig att fortsätta tro på att det faktiskt funkar det här. Och till exempel så för ett par år sedan så jobbade jag med ensamkommande. Och med grabbar från Afghanistan framförallt. Och det var en kille där, han kom till tro på Jesus. Han hade börjat tro på Jesus och så
frågar vi liksom, vad var det som fick dig att liksom börja tro på Jesus? Eller vad som fick dig att börja tänka tanken? Så sa han att men när jag har växt upp så har jag alltid fått höra att kristna de är hemska och onda och elaka. Men när jag har kommit hit så är det de kristna som visar min kärlek, som bryr sig om mig, som hjälper mig och som liksom skapar ett liv för mig. Då förstod han. Det är någonting med de där kristna. Så fick det vara början för honom att faktiskt också ge sitt liv till Jesus. I Filipperbrevet 2 står det ganska mycket om just det här. Att ha ett hjärta som Jesus. Att vara, att ha ett inre som påverkar det yttre. Men att ha ett hjärta som liknar Jesus. Jag läser en bit. Om ni nu har tröst hos Kristus, om ni får uppmuntran av hans kärlek, gemenskap i anden och medkänsla och barmhärtighet, gör då min glädje fullkomlig genom att ha samma sinnelag och samma kärlek och vara ett i själ och sinne. Sök inte konflikt eller tom ära. Var istället ödmjuka och sätt andra högre än er själva. Se inte till ert eget bästa utan också till andras. Var så till sinne som Kristus Jesus var. Han var till i Guds gestalt men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte. Utan utgav sig själv och tog en tjänares gestalt och blev en människa lik. När han till det yttre hade blivit som en, när han yttre hade blivit som en människa ödmjukade han sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Och därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn för att i Jesu namn alla knän ska böjas i himlen och på jorden och under jorden och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud, Fadern till ära. Ha samma sinnelag som Kristus, bli som honom, ha ett hjärta som honom, sök inte ditt eget. Det är inte så lätt i den här världen där vi ständigt bombarderas med att liksom bygga vårt eget varumärke, med att vi ska stå i centrum, att vi ska få så många likes eller följare som möjligt, där vi ska liksom vara de det handlar om. Det är lätt att hamna där. Det är inte svårt. Det är ganska lätt att känna att man själv vill känna att man har fattat allt och lite som den här mamman någonstans här, men jag har ändå fixat och ordnat det för mig. Och någonstans bygga murar mot andra människor. Det är inte svårt att hamna där. Det är den enkla vägen att hamna där. Men Jesus bjuder in oss till något annat. Han bjuder in oss och kallar oss till att leva ett liv och till att ha ett hjärta där det märks att vi har sett honom. Där det märks att vi har mött honom, att vi har förstått vem han är. Och där det märks på oss att han är god, att han är kärleksfull. Att han är förlåtande. Att han är nådefull. Att han bjuder in oss var och en till relation. Du och jag spelar en roll där. Ditt och mitt hjärta spelar roll där. Ditt och mitt liv spelar roll där. Och återigen, det blir lätt ganska tungt på axlarna. Det kan kännas som att hänger det på mig. Tanken om att vi ska likna Jesus, den är överväldigande. Ingen av oss löser det själva. Ingen av oss löser det i egen kraft, som vi säger. Det är oftast ingen quick fix, någonting som vi liksom fixar lätt. Men här kommer någonstans hoppet i det här. För texten som vi läste i början från Johannes 20, den stannar inte med att Jesus säger bara: som Fadern har sänt mig så sänder jag er. Utan han fortsätter. Genom att göra någonting. Han andas på dem. Och så säger han: ta emot den helige ande. Som Fadern har sänt mig sänder jag er. Så andas han på dem och säger: ta emot den helige ande. Vi klarar inte det själva. Vi klarar inte att förändra och förvandla våra hjärtan. Som liksom är utgångspunkten till våra liv. Vi klarar inte det själva. Det är inte meningen att vi ska klara det själva. Det var därför Jesus kom. Det är därför Jesus bjuder in oss till relation. Och det är därför som han andas på oss och ger oss av den helige ande. Gud vet att vi inte klarar det själva. Vi kan släppa den pressen. Det handlar inte om det. Det handlar inte om att vi ska pressa oss.
att vi ska vara så goda vi bara kan. Vi kommer ständigt misslyckas. Utan det handlar om den helige ande. Han kan förvandla våra hjärtan. Han kan förvandla vårt inre. Han kan göra det hårda mjukt. Han kan göra det kalla varmt igen. Han kan göra det bittra sött och det själviska generöst. Det är bara den helige ande som kan göra det. Och i avslutningen här så skulle jag vilja läsa en av mina favorittexter som beskriver det här. Ifrån andra Korintherbrevet 3. Ifrån vers 16 och framåt så står det så här. Men när någon omvänder sig till Herren tas slöjan bort. Herren är anden och där Herrens ande är, där är frihet. Och alla vi som med obeslöjat ansikte ser Herrens härlighet som i en spegel. Vi förvandlas till en och samma bild från härlighet till härlighet. Det sker genom Herren, anden. När vi ser Jesus så som han är, den bild som vi har försökt måla här, och, ja, som är så mycket större än det, men hänger med. När vi ser Jesus, när slöjan tas bort, för att vi har omvänt oss och vänt oss till Gud, slöjan tas bort och vi ser Jesus för den han är, då händer det någonting med oss. Då händer det någonting med oss. Då säger Bibeln att det är som en spegel. Och så plötsligt så börjar vi förvandlas till det vi ser. Plötsligt så börjar vi mer och mer likna Jesus. Ibland säger man ju, och det finns sådana tv-program som säger, du blir vad du äter. Men det här säger Bibeln, du blir vad du ser. Det du tittar på, det du fäster din blick på, det kommer prägla dig. Det kommer prägla ditt hjärta, det kommer prägla ditt sinne. När du ser Jesus, hans härlighet, hans perfekthet, hans fantastiskhet, om det fanns ett ord som heter det, så kommer det förvandla dig. Så kommer anden förvandla dig så att du blir mer lik Jesus. Det sker genom anden att vi vågar bli mer personliga. Det sker genom anden att vi vågar visa kärlek, att vi blir fyllda av kärlek och fyllda liksom av möjlighet till att ge förlåtelse. Att vi får mod att gå in i människors oputsade vardag. Där vi egentligen inte riktigt vill vara. Där det känns lite obekvämt. Vi får mod att bryta gränser. Att gå över kulturella gränser. Och vi får mod och vishet att kunna välkomna och öppna upp för människor. Och det enda som egentligen behövs, det är ett hjärta som är villigt. Det är vår längtan. Ett hjärta som är villigt att förändras. Ett hjärta som är villigt att erkänna att jag fixar inte det här själv. Jag behöver förvandling. Jag behöver någon som hjälper mig. Att vi ger upp vår stolthet där vi tror att vi liksom har förstått allting och fattat allt. Och där vi liksom har allt på det säkra. Det behövs ett ja. Ett ja, Jesus. Jag vill likna dig mer. Jag vill att människor ska känna, se dig när de, ja men se en liten del av dig i alla fall, när de ser mig. Jag vill få reflektera vem du är. Jag vill få förmedla det du är. Och det kan ibland vara så enkelt som att sucka ett litet hjälp. Vi ska be tillsammans nu, låtsångarna, ni kan göra er redo. Men vill du vara med och be med mig idag? För jag längtar efter att likna Jesus mer. Vill du vara med och be om kanske förlåtelse? För där det brister i det personliga mötet, där vi inte vågar bli riktigt så personliga. Be om mod att korsa kulturella gränser. Be om mer tålamod med människor. Be om mer kärlek och mer förmåga att förlåta, en kraft att förlåta. Be om mer vishet och mod att faktiskt hjälpa och vägleda människor. Och be om att kanske orka vara tillgänglig för en människa till.
Kanske behöver du mer kraft för att visa Jesu kärlek i de relationerna till de människor som du älskar mest, de som finns dig närmast. Eller kanske till människor som finns på din skola, på din arbetsplats, bland dina grannar eller kanske till och med i din kyrka. Jesus, vi tackar dig, Herre. Vi tackar dig för att du är här just nu och vi tackar dig för att du är fantastisk, att du är strålande, att du är perfekt, att du är underbar och att du alltid liksom gör det rätta. Tack för att inget fel, ingen brist finns i dig, Jesus. Tack för det, Herre. Och tack för att du kom till den här jorden för att visa oss vem Gud är. Tack för att du kom hit för att visa oss att vi kan få ha en personlig relation med dig. Tack för att vi har fått se dig, mer eller mindre, men tack för att vi har fått se dig och fått se hur du strålar. Och Jesus, idag så vill vi bara komma till dig. Idag så vill vi bara komma till dig och vi vill bara be om förlåtelse för att vi brister i att likna dig. Jesus, förlåt för att jag så ofta brister i att likna dig. Men Jesus, vi längtar efter att våra hjärtan skulle få vara mer lik ditt hjärta. Så att våra liv kan få likna ditt liv ännu mer. Så att du blir större i den här världen. Så att fler människor får syn på dig, Jesus. Och att fler människor vill lära känna dig, Herre. Vi längtar efter det. Så kom, helige Ande. Kom och gör det bara som bara du kan göra. Låt oss få se Jesus ännu mer. Låt oss få präglas ännu mer. Låt oss få spegla oss i hans godhet, i hans kärlek, i hans glans. Så att vi får prägla oss. Prägla våra hjärtan och prägla våra liv. Jesus, kom. Helig. Thank you.
Igår var jag på bröllop och då läste man texten som oftast läses på bröllop. Och efter dagens predikan så får det här att det kommer liksom ett annat ljus, så det som Gud tenderar att göra med bibeltexter. Så jag tänkte att ja, vi ska läsa den. I första Korinthierbrevet 13. Då står det så här: om jag talar både människors och änglars språk men saknar kärlek, är jag bara ekande bronsens skrällande symbol. Om jag profetiskt gåva och känner alla hemligheterna och har hela kunskapen, om jag har all tro så att jag kan flytta berg men saknar kärlek, är jag ingenting. Och om jag delar allt jag äger, om jag låter mig bränna på bål men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. För kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp. Den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den. Allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Den profetiska gåvan ska förgå, tungotalet, det ska tystna. Kunskapen, den ska förgå. Ty vår kunskap är begränsad och den profetiska gåvan är begränsad. Men när det fullkomliga kommer ska det begränsade förgå. När jag var ett barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn. Men sedan jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullständig som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre, och störst av dem är kärleken. Jag vet inte vad som träffade ditt hjärta idag av det som Johanna målade upp, vad som har talats om de senaste veckorna här. Men jag är säker på att det var någonting speciellt. Tänk att det är det här som våran tro handlar om. Det är det här som vi kan få dela med oss av till andra. Det här behöver alla människor få höra om. Det blir så tydligt när man målar upp det så här. Unite har liksom temat speak up now. Gör din röst hörd nu. Och det är det vi liksom skickar med våra ungdomar. Att de ska vara starka i sin tro och liksom gå ut med det här budskapet. Jag tänker att det gäller oss alla. Ingen är för gammal för det. Så vad som pockade på ditt hjärta idag tror jag är det som Gud vill tala in i ditt liv idag. Det kan få bli jättekonkret i veckan som ligger framför redan. Eller om det är någon större förändring som sker för livet. Men vi ska ta en stund och få fortsätta vara tillsammans, fortsätta sjunga lovsång och vara inför Herren. Och du kan få möjlighet att få förbön. En fantastisk möjlighet. Människor som har förberett sig på att ta emot dig som vill komma med vad du har på ditt hjärta och få be tillsammans med dem. Kanske är det någonting av det här som vi talade om idag. Någonting man behöver mer av i sitt liv. Garanterat är det någonting. Jag har så många brister, jag behöver hjälp med så mycket. Så ta den chansen att gå till någon av förbedjarna. De finns på den sidan. Och be tillsammans. Man kan också få skriva sitt bönämne på en lapp. Och lägga i en korg som vi sen ska ta fram. Och liksom inte ta och läsa lapparna, men be för det som har skrivits på de lapparna. Så vi har en stund kvar tillsammans. Att få vara inför Gud och stilla oss. Solen väntar där ute, men det verkar vara kvar ett tag till. Så vi kan få vara tillsammans en stund till i lovsång och inför Gud. Ja, vi står upp tillsammans så blir det lättare att... Man vill gå till förbön eller annat. Ta den här stunden för... det är många stunder i veckan som... jag ska inte bli lång, men det är många stunder i veckan som vi fokuserar kanske på andra och folk runt omkring oss. Men ta den här stunden och fokusera på Gud. Be till honom, sjung till honom och var inför honom. Det ska vi vara tillsammans. Vi älskar dig Jesus. Sjunger.
allt gammalt är förbi. Din kärlek ska förbli. Din nåd är bergig fast grund för våra liv. Det som vi trott var död, andas ditt liv igen. Jesus, Guds son, får mörkrets makt att fly. Allt som du gjort väcker kärlek i oss och vi är vår hyllningssång. Du lyfter en tröttes blick, den svage blir stark i dig. Du tog vår smuts och klädde oss i ljus. Allt som du gjort väcker kärlek i oss, så vi Jesus, oh Jesus, be.
Herre, tack att du är den du är. Tack för att vi får träffas som en församling och upphöja ditt namn, Herre. För du är kung över alla kungar och den som är värd all ära, Herre. Tack för att du är en god Gud, en barmhärtig Gud, en nådefull Gud. En Gud som vill ha med oss, ditt folk och oss människor här på jorden att göra, Herre. Tack för att du ser oss var och en, Herre. Att du har ett budskap till oss idag var och en, Herre. Att vi är betydelsefulla och vi behövs i det här sammanhanget som är församling, Herre. Du vill ha kontakt med oss och vi vill följa dig, Herre. Så vi tackar dig för den du är i den här stunden, Herre. Dra mig nära dig. Dra mig nära dig. Låt mig aldrig gå. Jag lägger ner allt för dig. Du säger mig jag är din vän. Du är mitt begär. Du är mitt begär. Jesus, bara du. Du och endast du. Ingen har för ingen har
Ja, Jesus, tack för vad du har gjort med oss här, under den här gudstjänsten, Herre. Tack för vad du har fått tala in i våra liv, Herre. Tack för att du känner oss var och en. Tack för att vi kan få kliva in i närvaro med dig, Herre. Jag ber nu för alla de som har skrivit lappar och lagt i den där korgen där borta, Herre. Tack för att du ser vad varje ord betyder. Precis vad det är för situationer som är beskrivna där, Herre, och vad det är som behövs, Herre. Jag ber att du ska gripa in, Herre. Kom med din stora kärlek och med din stora makt, Herre. Och gör det som bara du kan göra, Herre. Tack för att ingenting är omöjligt för dig, Herre. Inget är för litet, ingenting är för stort, Herre. Tack att vi kan få kasta oss in i dina stora armar, Herre. Och få bli mötta med din blick, Herre. Jag ber att du ska göra underverk i de människors liv som behöver det. Tack Jesus att du är med oss var än idag och i den veckan som ligger framför, Herre. Tack att vi kan få lägga ner våra liv inför dig, Herre. I Jesu namn. Amen. Vi avslutar gudstjänsten på det här sättet här inne. Och jag kollar kalendern inför veckan som ligger framför. Vad som händer här. Gå gärna in på hemsidan och få all info. Men välkomna tillbaka på onsdag för bön. På fredag för gemenskapsträff. Torsdag, tack. På fredag, då är det barnens dag, ungdomarnas dag här. På lördag är det alla helgon och bön klockan 18. Och på söndag är det gudstjänst igen klockan 11. Fullt schema. Gör plats i din kalender för de här sakerna. Kom och dela gemenskapen och var nära Gud. Jag ber att du ska få en god, glad, solig och välsignad vecka. Att vi ses snart igen. Amen.